När vi nu pratar om processförfaranden så tycker jag också att det är viktigt att man förtydligar att det finns skillnader i tvistemålsförfarandet vad gäller dispositiva kontra indispositiva tvistemål. Och dispositiva tvistemål är de flesta tvistemål skulle jag väl vilja säga utan att ha någon statistik på det. Och då gäller det processförfarandet som vi nyss pratade om. Vi ska titta lite mer på vad det får för konsekvenser och så. Medan det indispositiva tvistemålet finns inte så jätteväl beskrivet tycker jag, varken i kurslitteratur eller i källor som man kan hitta på internet. Så därför tänker jag att det är bra att förtydliga det lite grann här. Men börja med att kort gå in på det dispositiva tvistemålet och se vad det innebär. Och återkoppla då lite till föregående bild om själva processförfarandet. Och så ska jag först säga någonting om själva begreppet dispositivitet. För det är centralt inom juridiken. Det förekommer bland annat inom lagstiftning där man säger att en lag kan vara dispositiv. Och när en lag är dispositiv så betyder det att parterna kan träffa avtal som till viss del faktiskt strider mot lagen. Alltså komma fram till saker, bestämma saker som inte finns reglerade i lagen eller som lagen har givit ett förslag på men man själva kommer fram till ett annat sätt att träffa avtal på exempelvis. Eller avtalsvillkor är ganska vanligt. Att man säger att okej, okay, det finns en avtalslag, det finns en köplag men i det här köprättsliga sammanhanget så vill vi komma fram till egna avtalsvillkor. Och då är det okej okay för att stora delar utav de här lagarna är just dispositiva. Samma sak är det då med själva processförfarandet sen. Att ett dispositivt processförfarande, där har parterna relativt stort inflytande över själva processen. Och det innebär då bland annat att domstol enbart kan bifalla eller ogilla käromålet. Och käromålet då, om jag exempelvis är kärande i processen och säger att jag tycker mig ha rätt till 10 000 kronor i ersättning på grund av det här avtalsvillkoret. Så kan domstol antingen bifalla, säga att ja, jag har rätt till 10 000 kronor och då ålägga svarande att betala 10 000 kronor till mig. Eller så ogillar man käromålet och då kan man inte komma fram till att det istället ska vara 5 000 kronor. Utan då ogillar man hela käromålet och säger att ämen, svarande har lyckats bevisa att svarandes syn på det hela är det korrekta. Alltså att det kanske inte är så att jag ska ha några pengar alls. Och då får de inte bara hitta på själva domstolen att ja, men, säg 5 000 så är ni väl nöjda båda två. Utan antingen bifalla eller ogilla käromålet. Innebär också att parterna kan träffa förlikning eller beslut om skiljeförfarande. Där kan man ju då säga, som exempel på en förlikning, så kan man säga att om jag och min motpart, om jag som kärande och min motpart svarande kommer överens om att 5 000 kronor kan vara okej, så har vi den möjligheten till viss del i det dispositiva tvistemålet. Det är en form av förlikning då. Så innebär det vidare att domstol inte kan döma mot en parts medgivande av bevisning. Så säg att jag har lagt fram bevisning och motparten svarande säger att ja, det här stämmer. Den bevisning jag har lagt fram, den stämmer. Då får inte domstol döma på annat sätt än att det här medgivandet tas med i domen. Så man får inte döma mot det medgivandet av bevisning. Och sen dessutom så innebär det då att tredskodom kan meddelas om en part inte infinner sig till förhandling eller inte bidrar genom att svara på frågor och så här exempelvis. Så då kan man alltså ändå komma fram till ett domslut trots att den ena parten inte aktivt bidrar. Vanliga dispositiva tvistemål handlar om, som jag har då sagt, köprättsliga och avtalsrättsliga tvister. Det finns ju andra dispositiva tvistemål givetvis, men det här är kanske de vanligaste säger jag utan att ha statistik framför mig på det.
Så man är inte överens om hur man ska tolka ett avtalsvillkor. Man är inte överens om huruvida man har rätt att häva köpet av en vara eller så. Då tar vi indispositiva tvistemål. Begreppet indispositivitet då betyder alltså motsatsen till dispositivitet. Så parternas inflytande är begränsat på olika sätt. Och det innebär då bland annat att parterna inte själva kan välja att avsluta processen genom exempelvis förlikning eller skiljeförfarande. Så vid ett indispositivt tvistemål så kan alltså inte jag och min motpart själva komma överens, utan det är upp till domstol att döma utifrån den bevisning som finns. Så. Det innebär dessutom att domstol kan agera mer på eget initiativ vad gäller exempelvis att tillföra processen bevisning. I det dispositiva tvistemålet så är det parterna som har exklusiv rätt att föra in bevisning till prövning i processen. I det indispositiva tvistemålet så kan alltså domstolen själv påtala att här finns bevisning som styrker det ena eller det andra. Så. Och så innebär det dessutom att tredskodom då inte kan meddelas då en part uteblir från förhandling eller inte svarar på frågor och sådär. Och vanliga indispositiva tvistemål handlar om familjerättsliga tvister, till exempel vårdnadstvister och äktenskapsmål. Och då är en jätteintressant fråga varför man gör skillnad på varför finns det två olika typer av processförfarande vid dispositiva och indispositiva tvistemål. Ni får jättegärna fundera på det en stund. Pausa kanske här lektionen om ni vill sitta och fundera lite själva. Men jag tänker ändå att jag vill ge lite vägledning på vad det kan bero på kanske. Och jag tror att mycket handlar om att man ser i vissa lägen att det finns en svagare part i processen som behöver skyddas på något sätt. Skyddas genom att parterna inte ges så mycket makt själva över själva processen. Ta exempelvis en vårdnadstvist. Den är ju då mellan föräldrarna. Men den som det egentligen handlar om är ju barnet. Och barnets bästa måste ju alltid gå före föräldrarnas intressen i en sån här sak. Vilket gör att där är det upp till domstol då att döma utifrån vad är det bästa för barnet i det här fallet. Och på så, av den anledningen så är det ett indispositivt tvistemål och inte ett dispositivt. Det kan ju vara så här också att den ena parten, alltså den ena föräldern, utsätts för hot eller utpressning av den andra föräldern i syfte att få till ett medgivande eller ett erkännande från den andra föräldern att okej, du får vårdnaden om barnet. Som kanske inte är det bästa för barnet och som kanske dessutom då beror på att parten har blivit hotad av motparten. Så skulle det kunna vara. Och för att då skydda den parten och säga att ni har inte beslutanderätt över vad som kommer hända här. Och på så sätt flytta bort makten ifrån parterna till själva domstolsprövningen. Så har man då valt att säga att det här är ett indispositivt tvistemål, inte ett dispositivt. Det kan vara lite vägledning i hur man kan tänka på vad det är för stor skillnad då mellan de här två olika processförfarandena. Jag tänker alltid att det är bra att prata lite om lagstiftning, var man hittar bestämmelserna och sådana. Och det är rättegångsbalk som innehåller då bestämmelserna om processförfarandena. Och tredje avdelningen tittar vi lite på, bara som ett exempel här. 35 kapitlet om bevisning, för jag har ju pratat lite om bevisning här. Så tar vi tredje paragrafen. Erkänner part i rättegången viss omständighet och är saken sådan att förlikning därom är tillåten, ska vad parten erkänt gälla mot honom. Vad betyder detta då? Jo, där förlikning är tillåten, alltså vid dispositiva tvistemål, då är det så att om en part erkänner så ska det gälla. Då får inte domstol, som jag sa, döma emot det här erkännandet utav bevisning. Sjätte paragrafen. Det ankommer på parterna att svara för bevisningen. Rätten får självmant inhämta bevisning endast i tvistemål där förlikning om saken inte är tillåten.
Alltså, som jag sa, det är alltså parterna i det dispositiva tvistemålet som har exklusiv rätt att föra fram bevisning. I det indispositiva tvistemålet så kan alltså domstol på eget initiativ tillföra saken bevisning. Och det framgår här då av att detta får ske endast i tvistemål där förlikning om saken är tillåten. Alltså i indispositiva tvistemål. Så får domstol alltså självmant tillföra bevisning. Så. Ja, bara ett exempel på vad man i lagen kan hitta stöd för det vi har pratat om. Hoppas att det har bringat lite klarhet.